vildsvin och det är brungrisar som gäller. Vi får även skjuta dåliga stånghjortar och sen naturligtvis räv då. Men det är säkra skott på räv. Så vi står här på ett hygge och ska handklappa det första drevet. Sen är det ett drev till sen med hundar då. Då hade vi en liten skoffel och en spets som kom bakifrån dem. Men de gick lite på höjden och sen kom de och ställde sig på ett flatberg och sen bakåt har jag ju liksom himmel. Så jag ville få ner dem lite i svackan men vinden låg rakt på där och till slut så kastade de och vände in. Men det verkar vara mycket gjort där inne i såten. Smyger runt. Min passgrann har skjutit också. Eller också, han har skjutit. Så vi är med här nu. Får vi se, det kom ju en tjäder och flög förbi så det är trevligt. Ja, då bryter vi första såten här. Vi fick ju en tjädertupp och sen hade vi en spets som stod här på åsen utan carefång så vi kunde inte skjuta. Och sen när vi stod och tittade in i drevet här så kom det en liten skovel och en spets här. Men jag tyckte att carefånget var lite sisådär. Jag har aldrig stått på det här passet innan och det var lite flack där. Och sen fri han med då. Så de fick gå. De fick vind av oss till slut och vinkla in i såten. Min passgranne har skjutit. Så det är kul för honom. Nu drar vi ner till samlingen. Och sen så kör vi nästa drev. Andra drevet för då nu då. Och vi har kommit ut till ett gigantiskt hygge. Så jag kommer faktiskt göra som så att jag stoppar ner den där i fickan. Tar vi och sätter på den här istället. Får vi se. De drar nog igång drevet när som helst nu. Så det är bara att vara med. Vi har ju bra överblick i alla fall, det kan man ju säga. Thank you.
kommer en stångjort här. Se om vi kan få läge på den. Det är lite styvt håll där nere tycker jag. Behöver inte långhålls skjuta dem på drevjakt. Så då ska vi göra oss en förflyttning. Jag ska flytta lite närmare in i såten här bort på andra sidan berget. Så får vi se om vi har någon mer, lite mer tur där borta. För det verkar som att djuren inte riktigt vill ut för hygget här när det blåser. Så vi rör oss dit. Så där, då har vi förflyttat oss till vårt nya pass. Riktigt fint. Här har vi ju lite granskog på vänster sidan och sen har vi planteringen som vi såg sen innan då. Till höger ute. Sen är vi spännande. Då är vi på plats. Nya pass. Då är det en point and boy. Får vi se. Min passgranne är borta. Han har sköt varsin dover nu precis när jag kom hit. Så vi får se. Skovern är skjuten med. Så bara för det kommer det väl en fin skovel i passen. Men det gör inget. Det är kul att se dem. Ja, då kom det en smalhind tror jag det var. Kommer och smög. Så sköt en skytt här inne. Så det kändes bra. Så den ligger nog. Tror han bara gick in och runda en bit bort där. Så det kikar vi på sen. Axel J. Jag har skjutit en smalhind. Och nu när man har kollat och suttit där och funderat lite så ser jag ju på filmen att det är det vänstra frambenet. Så frågan om jag sköt lågt och skjutit av benet. Om man kollar på filmen så tycker jag det ser ut som så. Men det kommer hit en hundförare i alla fall och kolla på det. Så får vi reda på det snart. Ja, då har vi en hundförare som kommer fram här nu. Som jag bad han gå och spåra på den där, för ju mer man sitter och tittar på den där filmen desto mer tänker man på att det är liksom fel ben. Skulle ha legat mer inne i djuret. Men vi får se. Vi får se. De smäller på i alla fall. Så. Nej, det är aldrig kul när det går så där.
Speciellt inte när jag är så här lugna och fina skott liksom. Men nej, vi får se. Skönt, nu ropar hundföraren att den låg. Så det var ju riktigt skönt faktiskt. Får se sen hur det tog. Jag tror det är riktigt lågt alltså. Så nej, men skönt i alla fall att den låg och att det gick bra. Så nu jagar vi vidare. Axel här, jag har skjutit en dov hind, eller smal hind. Yes, då jag har varit lugnt väldigt länge här nu. Satt jag bara och tittade ut över hygget och då kom det tre hjortar. Så stannade de till här ute och jag fick ett bra läge så jag sköt den. De andra drog upp mot där vi stod förut då. Så jag vet inte hur länge det är kvar på det här drevet, men vi är med ett tag till här. Se om den går bort till honom. Så, då bryter vi den här såten. Det har varit en lång såt. Jag har stått här sedan, ja, det måste nästan vara 3 timmar eller något. Vi fick 2 hindar som vi ska gå fram och kika på. Ska även kolla lite på skotterna och se på den första. Jag tyckte det var lite lågt på den. Men vi ska gå fram och kika på den. Och det är likadant. Den andra ska vi släpa ut. Jag tror den ligger inne i granet där borta. Så får vi se. Jag är inte riktigt van vid den här bössan än. Men det kommer. Det är bara att träna med grejerna så får vi se. Men vi drar ner och kikar på viltet. Här har vi ju skottplatsen på min första. Så här är det lite päls och grejer här. Och där. Och där. Så vi går och kikar på hur långt den har gått här. Får vi se. Där borta ligger den. Ja. Det var nog fin hind. Vi hade lite tummen där. Ja,
Ja, det är ju skönt när, det går bra i alla fall. Nu drar vi och kikar på den andra hjorten jag sköt här ute. Här ligger den. Här har vi då släpat ihop de två. Det är faktiskt ingen hind här, utan det är en hindkalv. Den är det sista jag sköt här ute. Och skottet sitter bra. Det sitter i bogen som det ska. Det där sitter något lågt. Och kanske lite bakåt lite till då. Men det är skitsak samma. De ligger. Det har gått bra. Vi har haft en riktigt trevlig dag idag. Det har smält. Det måste ligga nästan. Det måste ligga nästan upp mot 20-25 vilt. Så det har varit riktigt trevligt att vara här. Så vi släpper ut dem här till vägen. Och sen så kör vi återsamling. Och sen rör vi oss hemåt.